Hörrni, jag kan tänka mig att det inte bara var jag som blev lite förvirrad här i höstas. Vi fick ju en ny idol, Erik. Vi hade ju en idol, Erik, sen innan. Idol, Erik, snygg, Erik, EMD, Erik. Men så kom det en ny idol, Erik, som också är snygg. Och så vet man inte riktigt vem det är man pratar om när man pratar om idol, Erik. Så därför har vi förstås satt ihop tävlingen. Idol, Erik, eller idol, Erik! Enväldig domare i den här tävlingen är förstås Idol Erik. Ja, hej. Hej. Fantastisk jingle måste jag säga. Är du laddad? Ja, absolut. Okej, då ska vi se. Vem vill vara med och tävla, Idol Erik eller Idol Erik? Vi har några stycken här borta. Du där, kom hit. Här har vi en tävlande. En stor applåd för henne. Vad heter du? Hanna, välkommen. Skaka hand med Idol Erik. Hej, Erik. Trevligt. Här får du två skyltar. Det är Idol Erik och Idol Erik. Och då kommer första frågan. Idol Erik har enligt skvallerpressen haft ihop eller haft en fling med Linda Bengtzing. Frågan är det Idol Erik eller är det Idol Erik? Hon gissar på Idol Erik. Vad säger du? Och det är rätt. Det är rätt. Ett poäng. Det är bra. Här kommer då frågan nummer två. Idol Erik, han fyller år på samma dag som Ozzy Osbourne. Men är det Idol Erik eller är det Idol Erik? Yeah. 3 december. 3 december. Grattis i efterskott. Tack så mycket. Du fyllde 22 och han fyllde 61. Ja. Ja. Kolla vilken några år emellan. Typ. Här har vi då sista frågan ska sönderklara den. Idol Erik. Han var innan han slog igenom publikuppvärmare på Sommarkrysset. Frågan är var det Idol Erik eller var det Idol Erik? Dun, dun, dun. Var det Idol Erik eller var det Idol Erik? Och det är det! Ja! Bra! Och det här betyder han att du har vunnit. Vadå? En sån här. Ja, du, hon är alltså. Hanna höll ju upp rätt skylt förstås. Och du vinner en av Erik signerad stjärtlapp. Får jag åka lite på den innan? Han stjärtar den åt dig till och med. Så! Tack så mycket! Grattis! Tack för att du var med och tävlade Idol Erik eller Idol Erik. Och du var ju med, det var ju sommaren, vad sa vi nu? 2007. Va? Som du var med för, alltså värmde upp publiken på Sommarkrysset på Gröna Lund. Ja, stämmer. Kommer du ihåg vad det var för låta? Vi körde Johnny Be Good, Hippie Hippie Shake, Oh Goodness Sake och Switch All of Mine. Ja, men du vet du vad? Ska vi säga att du kanske kommer tillbaka till Sommarkrysset i sommar igen, men kanske gör det då när kameran är med? Jättegärna. Vi säger att det är en date. It's a date. It's a date på Gröna Lund. Men trevligt. Ja. Gott folk, stor applåd för Idol Erik! Tack snälla!